upp. Då ska vi alldeles strax börja nästa seminarium här inne. Alla ni som vill vara med och höra på ett samtal om högerextremism i Öresundsregionen och hotet mot SRHR, slå er ner. Vi har många kunniga personer som ska vara med oss och prata här under 45 minuter. Så att vi får snart sätta igång. Jag ska säga alldeles först innan vi börjar att det här programmet, eller den här programpunkten, spelas in, fotograferas och livesänds. Det måste jag ju säga med anledning av GDPR, bara så att ni känner till det. Och det här materialet kommer att publiceras i efterhand i Öresundshusets olika kanaler. Så då vet alla det. Välkomna hit. Jag heter Ulrika Westerlund. Jag är politisk sakkunnig på RFSU. Och det är vi som har ordnat det här samtalet tillsammans med Öresundshuset. Jag har en kunnig panel med mig. Jag tänker vi tar en kort presentationsrunda så att alla vet vilka vi ser framför oss. Varsågod. Ja, tack. Kristina Wasserholm heter jag. Frilansskribent som har tittat en del på sambandet mellan nationalism och jämställdhet. Framförallt på Balkan men även lite i övriga Europa. Så det kommer jag prata lite om. Och jag heter Anders Lundström och är regionråd för Kristdemokraterna. Jag var tidigare kommunpolitiker i Helsingborg i 16 år och haft en massa olika politiska uppdrag under många, många år. Och jag heter Ingrid Frisk. Jag är sexualpolitisk sakkunnig hos RFSU. Jag är också barnmorska. Och jag heter Ann Johansson, jag är vice ordförande i Vårdförbundet och vi organiserar bland annat barnmorskor, men även sjuksköterskor, röntgensjuksköterskor och biomedicinska analytiker. Och jag heter Märta Stenevi, jag är partisekreterare för Miljöpartiet men också tidigare kommunalråd i Malmö och regionråd i Region Skåne. Tack så jättemycket för att ni har kommit hit. Vi tänkte att det här samtalet... Vi ska tratta ner det lite gradvis till Öresundsregionen, men först vill vi göra både lite internationella och nationella utblickar eftersom inte heller Öresundsregionen är en fritt flytande plats på jorden utan förhåller sig också till utveckling som vi har sett i andra delar av världen. Så att det är därför som jag bjudit hit Kristina, för du har nämligen skrivit rapporter för flera olika organisationer om det här. Så jag tänkte att du skulle få berätta lite grann om vad det är du har sett i de rapporterna. Ja, nej men framförallt så inför förra EU-valet 2014 så skrev jag på uppdrag av Kvinna till Kvinna och Expo en rapport där vi tittade just på nationalismens konsekvenser för jämställdhet på Balkan och i Europa med ingången kan man väl säga att vad kan vi lära oss av länder där man har liksom upplevt och levt under nationalistiska ideologier, politiska partier i makten och så där under en längre tid. Hur ser det ut? Vad får det för konsekvenser för jämställdhet, för kvinnors rättigheter? Och vad kan vi se för strategier för att möta det? Och så, där. Så det tittade jag på då 2014. Ja, men lite kort och kanske bara alltså det man kan och som jag tänker att ni redan vet såklart är att när nationalistiska partier får makt och inflytande i ett samhälle så betyder det ju liksom, det är dåliga nyheter för kvinnor. I den nationalistiska ideologin så, liksom, så finns ju det här med att man ser familjen, den heterosexuella kärnfamiljen som nationens viktigaste grundsten. Det är liksom den som är någon slags garant för den sunda staten. Och man ser liksom att kvinnor och män har förutbestämda, liksom tydligt skilda könsroller. Och man för en politik som liksom främjar den synen. Då. Så jag tittade på nationalistiska partier på Balkan och deras partiprogram just vad gäller familjepolitik. Då är det väldigt mycket att man vill underlätta för kvinnor att kunna föda många barn och stanna hemma och ta hand om dem. Man ser liksom mannen
som någon slags den som ska försvara nationen och kvinnan som den som ska bevara och liksom reproducera den och sådär. Och på Balkan tar ju det sig ganska extrema uttryck ibland eftersom man också har problem med liksom låga födelsetal och det finns liksom en stress så där också över att liksom vår nation krymper och så där. Och då, det liksom bidrar ju till såklart en ganska så här extrem retorik kring att kvinnor har liksom, det är deras plikt att föda barn, det ska vara många barn. Och också kopplat till det då ett abortmotstånd. Och i de här länderna så är det också, finns det också en ohelig allians mellan de religiösa samfunden och politiken. Där serbiska ortodoxa kyrkan till exempel eller i Serbien eller katolska kyrkan i Kroatien är med och har ganska stort inflytande över politiken och kanske framförallt stort inflytande liksom över människors känslor av vad som är rätt och fel och så vidare som då också har påverkat både politik och syn på kvinnors sexuella och reproduktiva rättigheter. Man ser den här, jag tänker att det är den här vurmandet för den heterosexuella kärnfamiljen och att man då gör politiska förslag som liksom underlättar för den. Och sen tänker jag att det är också en konsekvens av det också är naturligtvis att alla andra former av familjer ses som någonting som fel. Och som innebär att man, den här väldigt liksom närvarande homofobin blir liksom en... På Balkan har det varit nu till exempel de senaste 5, 6, 7 åren i olika folkomröstningar där man vill försäkra sig om att man inte, samkönade par inte ska kunna ingå äktenskap och så vidare. Så det här är ju ett sätt att på något sätt försvara sig mot liksom värderingar som man upplever kommer in utifrån och som liksom förstör det som är det typiska för den nationen och sådär. Ska jag prata på eller ska jag fort? Jag tänker att det här var en ganska bra introduktion tror jag som har gett oss en bild ungefär så du kanske kan återkomma lite senare. Så nu trattar vi ner lite grann och tar oss till hela Sverige då. Och då tänkte jag fråga Ingrid som jag har jobbat på RFSU länge och bland annat följt just tittat på inte minst SDs inflytande om det har hänt någonting konkret när Sverigedemokraterna har fått inflytande på lokal nivå till exempel. Men det är någonting som RFSU har tittat på utifrån ett SRHR-perspektiv, alltså vad som händer med de sexuella och reproduktiva rättigheterna. Mm. Så det ska du nu få berätta lite om. Tack, det ska jag göra. Jag ska vara lite grundlig också och säga när RFSU bildades 1933 så var det 4 kärnfrågor. Rätten till abort. Rätten till preventivmedel, hbtq-personers rättigheter och U-et i RFSU, upplysning, sexualupplysningen. Och varför då? Ja, därför att det var ganska uselt i samhället innan dess. Så det här började vi jobba med. De frågorna ligger ju förstås med oss hela tiden. Tar lite olika form och hur vi vill... strategier och vilka delar som blir viktiga under olika perioder. Men, och därför förstår ni ju då utifrån det Kristina säger att det här är det som vi verkligen har riktat in oss på. Vad är det som händer när vi ser då högerextrema eller nationalistiska rörelser även i Sverige. Vi har följt titta på Europanivå hur de formerar sig, blir stora partier och förstås också smittar av sig och blir en del i svensk politik. Det vi ser är ju att under exempelvis förra mandatperioden med Sverigedemokraterna så har de ju inte varit i styren. Men däremot funnits med i olika utskottberedningar i fullmäktige regionalt och lokalt. Och där lägger man ju motioner. Man opponerar sig emot till exempel medel för RFSU att kunna bedriva sexualupplysning riktat mot olika grupper inom kommun eller regioner. Att man motsätter sig lagstadgade beslut, nämligen att stödja assisterad befruktning till
kvinnor, lesbiska, eller till ensamstående. Så att det, där händer ju redan. Nu är ju inte det så att det har blivit till beslut då, men man motsätter sig det som då majoriteten vill föra igenom. Och så vi ser ju med stor oro på hur det nu ska gestalta sig, och särskilt inom Öresundsområdet också då, som har många kommuner där exempelvis SD då är i majoritet. Inte majoritet, men de är med i styret. Men de är också kanske också enskilt största partier. Vad får det för verkan? Och ett perspektiv till. Sexualsyn, samhällets sexualsyn, är ju också en kulturfråga. Det är inte sprunget ur bara biologi eller, utan det är också kultur. Och därför blir det också intressant att se vad händer inom kulturområdet. Ja, nu har det ju varit då förslag om att böcker på olika språk ska försvinna ur biblioteken. Men vi behöver också ha en syn på vi och många inom civilsamhället och politiken. Vad händer inom kulturområdet? För det kommer garanterat också påverka en sexualsyn. Jag nöjer mig så. Är det okej? Okay? Absolut. Vi kommer återkomma till er allihopa. Nu tänkte jag ge Ann möjlighet att berätta lite. Du är vice ordförande för Vårdförbundet. Mm. Som du berättade, och ni organiserar många yrkesgrupper som du då jobbar direkt med sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter. Hur har ni reflekterat inom förbundet? Alltså vi är ju en påverkansorganisation och vi har ju också det mandatet eftersom vi är en part och då framförallt i kommuner och landsting, en hel del i privat och statlig sektor också. Men det är ju... Det är ju i regioner och landsting man formar vården, så att säga. Och vårdens utformning är ju jätteviktig för oss. Jämställdhetsfrågan är viktig för oss. Och rättigheterna, de sexuella rättigheterna, är också oerhört viktiga. Vi har ju inte sett några konsekvenser än på regionnivå. Vi har inte heller sett några konsekvenser än på kommunnivå. Men vi har ju en bevakning på det. Vi vet att det har lagts oerhört mycket motioner i riksdagen bland annat i att förhindra, så att säga, blanta bort. Så att vi är ju den påverkansorganisation som gör, så att säga, som kan verkligen försöka att forma vården på det sättet och arbeta med politiker. Vi har ju valt att inte samarbeta med SD bland annat. Och nu vet vi också då ifrån våra syster, vi har en systerorganisation inom TCO, att den fackliga aktiviteten går ner i vissa kommuner som har en andel av SD bland annat. Och det är väldigt oroväckande, skulle jag vilja säga. Mm. Så där tror jag att vi behöver vara på väldigt mycket mer. Vi behöver hålla aktiviteten högt. Vi måste titta på hur våra förtroendevalda kan fungera och att vi har en hög aktivitet för att motverka det. Det är framförallt kommunerna som har fått någon form av majoritet eller inflytande. Och där har vi ju våra ungdomsmottagningar. Så att där gäller att vi håller en väldigt hög bevakning på att den nivån bibehålls. Mm. För den är oerhört viktig. Så att det är ju någonting som vi har för ögonen hela tiden i det här arbetet. Mm. Tack så mycket. Nu kommer vi till politikerna. Nu har ni fått ganska många olika inspel här att reflektera över, tänkte jag, kring hur... Så att jag vill först höra lite om hur ni själva i era olika partier, Kristdemokraterna och Miljöpartiet, har reflekterat efter det senaste valresultatet. Hur man har resonerat kring vad tror vi att det här kommer innebära lokalt. Och Märta, du sa att du inte har ingen lokal plattform just nu, men det var inte särskilt länge sedan som du hade det. Så att du får tala lite utifrån de erfarenheterna. Och hur ni tänker framåt. Finns det något strategitänk eller så som ni kan dela med er av? Jag förstår att allt kanske inte är för offentligheten. Men Anders, gärna inled.
Jo, men alltså, absolut. Det är ju naturligtvis viktiga frågor. Och jag har ju suttit i kommunfullmäktige i Helsingborg sedan 2002 när Sverigedemokraterna kom in där. Och Björn Söder som numera är, eller var talman i förra mandatperioden. Jag har tagit många debatter mot honom. Och även om de lägger förslag i både lokalt och regionalt så har de än så länge då blivit nerröstade. Och jag tror det är väl viktigt att hålla rent på den kanten med de här frågorna. Sen utifrån den här diskussionen vi inledde med en europeisk kontext och en svensk kontext, och jag tror att det är väldigt viktigt att hålla det lite isär också. Vi har kommit väldigt långt i de här frågorna i Sverige, och det finns en ganska konsensus i de flesta politiska partierna om den lagstiftningen och de rättigheterna som finns. Men det är klart att på alla sätt och vis så finns det ju hot mot demokratin eller sexuella rättvisefrågor och så vidare. Så det är klart att man måste hela tiden hålla bevakning gentemot det. Så absolut. Hur har ni resonerat inom Kristdemokraterna i regionen? Så att säga? Finns det några tankar om så här, hur... Om vi börjar se att det blir reella kringskärningar, här har nämnts några exempel, till exempel kanske finansiering av ungdomsmottagningar eller försök till inskränkning av stöd till vissa typer av organisationer, eller att man inte vill ha sexualundervisning på ett visst sätt eller så. Är det någonting som ni har diskuterat om vad motstrategin skulle kunna vara? Nej, det skulle jag inte påstå att det har funnits det reella strategidiskussioner, men om man tittar i ett regionalt perspektiv så ungdomsmottagningar, vi gör just nu ett väldigt omfattande arbete att titta över ungdomsmottagningar och vill stärka den rollen, för vi tror att det är en viktig del i vårt arbete i regionen. Så att, men på så konkret på din fråga, nej, vi har inte haft några strategidiskussioner. Och det blir lite ibland så att, nu ska jag försöka vara lite skämsamt och det är kanske inte så lätt alltid, men ibland så pratas det mer om Kristdemokraterna och abortfrågan utanför partiet än inne i partiet lite så. Det är mer en diskussion utanför än internt i partiet. Man pratar om partiet, inte med partiet och så. Men, du kan återkomma till just abortfrågan kanske, för att det var ju en intressant, just utifrån sett, och så blev ju det en kraftfull markering för aborträtten, tolkade vi det inom RFSU, för när er partiledare gjorde en ganska tydlig markering. Men det kan vi återkomma till. Märta från Miljöpartiet. Ja, ska jag haka i där så kanske det behövs en djupare diskussion inom Kristdemokraterna om abortfrågan i så fall, med tanke på hur man landade i EU-parlamentet. Men Sverigedemokraterna, ja, det gjorde klart att vi ser avtrycken, kära någon. Vi har ju sett i regionstyrelsen förra mandatperioden hur man försöker stryka alla begrepp som mångfald, alla begrepp som genus, alla begrepp som jämställdhet där man kan. Därför att det här är inte världen som man vill ha. Det här är en jätteproblematisk utveckling. När man pratar om, du var ju inne på den fackliga aktiviteten, och det hiss med ett socialdemokratiskt regionråd och ett sverigedemokratiskt regionråd strax innan förra valet. Och jag och den här socialdemokraten, vi stod och pratade om rätten till heltid och möjlighet till deltid, och hade ett resonemang om det och om kvinnors pensioner och kvinnor varvid när sverigedemokratiska regioner att det fräser åt oss att kvinnor minsann faktiskt bör vara hemma med sina små barn och stanna där, och det är inte en uppgift för papporna. Det här är alltså ett oppositionsråd i Region Skåne. Det är väl klart som 17 att detta påverkar politiken i förlängningen. Och när man gör sig beroende av ett parti som uttrycker sig på det sättet, det är klart att det kommer att påverka. Ja, visst, som Liberalernas nya partiledare säger, klart man får äta lunch med vem man vill, men om man tror att det inte påverkar hur accepterade de här synpunkterna blir ifall man ska sitta och ha mysiga kaffefikor och sprida dem på sociala medier, det är klart att det påverkar. Vi har ett parti i Sveriges riksdag som alltså har skickat sin toppolitiker till EU-parlamentet, är en man som står i TV och beskriver hur han begår ett sexuellt övergrepp. Och sen blir inröstad till EU-parlamentet. Om man för en sekund tror att detta inte kommer påverka våra rättigheter och våra sexuella rättigheter och synen på sexualrätt i svensk politik, så är man ohyggligt naiv. För det här är ju en press som vi har nu från flera håll. Vi har ju en press på kvinnors rättigheter, på sexuella rättigheter, på sexuell hälsa från både
högerkonservativa och högerextrema krafter och från patriarkala strukturer från ett annat håll. Och i brytpunkten här så finns en generation flickor och kvinnor som riskerar att få sina rättigheter fullständigt kringskurna. Därför att när familjen och den struktur som man föds in i inte värnar ens rättigheter, om då inte samhället heller tycker att genuspedagogik är någonting att prata om därför att det bara är flum till exempel, samtidigt som vi då har partier som skickar en sexförbrytare till EU-parlamentet. Om vi har en patriarkal struktur som gör att man inte får lov att prata om sin kropp eller om sin sexualitet, samtidigt som vi då inte klarar att finansiera upp ungdomsmottagningarna tillräckligt eller ge ungdomsmottagningarna de möjligheter som krävs för att man ska kunna rådge om preventivmedel, ja, det är klart att vi kringskär de här flickornas rättigheter. När RFSU bildades, den upplysningsdelen, när man provade ut PSAR på mötena. Vi har en situation i förorter där vi skulle behöva ge vårdpersonalen rätt att dela ut preventivmedel på plats i undersökningsrummet. Därför att vi har kvinnor som inte har möjlighet att hämta ut sina preventivmedel på apoteket för att de kanske varken har tillgång till legitimation eller till egna pengar. I det läget så kan vi ju inte legitimisera och bjuda in i värmen partier som tycker att allt det här är flum. Som tycker att ja, men det är nog en svensk värdering med jämlikhet. Ja, det är det ju inte om vi samtidigt skickar ner någon till Bryssel som tycker att jag visserligen tog jag henne på brösten och hon fick väl knuffa undan mig. Men vi är ju överens nu. Ska vi också börja legitimera våldtäkter med att vi gifter oss med våra offer? Alltså det här är en oerhört viktig markering att göra. Och jag tycker det är fruktansvärt bekymmersamt att vi nu får en diskussion mer och mer där man säger att det är helt oproblematiskt att ta hjälp av Sverigedemokraterna i olika frågor. I sjukvårdsfrågor vill man alltså liera sig med Sverigedemokraterna. Och så samtidigt ser vi de här exempel på exempel på exempel på hur man vill inskränka sexuella rättigheter, hur man vill inskränka kvinnors rätt och möjligheter att lära sig om sin egen kropp, att förstå sin egen kropp, att förstå vad kroppen innebär, att förstå vad sexuell hälsa och sexuell reproduktion innebär. Jag är djupt, djupt oroad, ska jag säga. Väldigt, väldigt oroad. Jag har 3 döttrar. Jag vill inte att de växer upp i en värld som ser ut på det här sättet. De ska ha bättre möjligheter än vad jag hade, inte sämre. Vi hade ett samtal igår med lite snarlikt tema. Då hade vi inga politiker med oss. Då hade vi akademiker som föreläste mycket ingående om olika saker. Det här är lite annan tonläge. Nu tycker jag Anders kanske vill ha en replik på detta. För det är ja. Du som har tilltalats delvis i det här anförandet. Det är en gammal klassisk retorisk grej att försöka brunsmäta. Och så. Men jag ska ta det ganska lätt. Nämligen så här att min partiledare Ebba har via så här partistyrelsen tagit ett beslut att vi är ganska trygga i vår politik. Och vi är trygga i de värderingar vi står för. Och då kan vi samtala med de parter som finns invalda i de olika politiska olika samlingar. Och frågan kopplat till sjukvårdspolitik, ja, den är jätteviktig. Jag är själv regionråd, har hand om ett sjukhus i Helsingborg som har långa vårdköer, svår tillgänglighet och så. Och Kristdemokraterna har ganska hög trovärdighet i vårdfrågor, motsatt mot vad Miljöpartiet har i vårdfrågor. Så det är klart att vi vill titta över och se möjligheterna att skapa bättre förutsättningar för den svenska sjukvården. Och en del i det är att förstatliga sjukhusvården. Det är inte att diskutera, som Märta här nu försöker brunsmäta lite om abortfrågan, utan det är på strukturell nivå att skapa tillgänglighet för den svenska sjukvården. För jag inser efter de månader jag varit regionråd att vi har stora utmaningar i den svenska sjukvården. Jag hoppas att Märta håller med om att den svenska sjukvården är inte optimal just nu. Och då måste man kunna samtala med alla politiska partier i riksdagen. Och Kristdemokraterna gjorde ett utspel för några månader tillsammans med Vänsterpartiet kring penningtvätt och så vidare. Så att vi samtalar med alla partier i riksdagen och jag tycker att det är en framgångsrik sak. Nu tror jag Märta också vill säga någonting, men Ingrid han också före. Jag kan säga att nu är det såklart så fort man känner att man vill komma med ett inspel så viftar man lite så kommer man att få ordet. Och så ska vi försöka
Jag tycker det är bra att vi tydliggör era olika positioner från olika partier. Men vi ska inte gå in i liksom just debatt om detaljfrågor i vissa typer av politiska lösningar och så på vissa områden. Vi försöker hålla oss till det mer övergripande fokuset på sexuella och reproduktiva rättigheter. Men jag förstår att vi kommer komma in lite grann på politiska lösningar. Ska vi se, Ingrid hann först, inspel, och sen Märta tror jag, och Ann och Kristina. Alla vill prata. Ingrid, varsågod. Tack. Jag tänker på det där med samtalet då som ni uttrycker, och säkert från många fler partier än bara från Kristdemokraterna. Att vara trygg i sina värderingar, det är ju vi i RFSU också tydligt. Men i samtal så vill man ju ändå nå en påverkan, därför man vill nå sina mål. Ja, det är ju alla politiska ambitioner. Menar det. Och det är även för oss som organisationer, idéburna organisationer i civilsamhället. Men jag tänker då, det som oroar oss väldigt mycket är ju ändå att trots alla värdegrunder som finns så vill man ju ändå i ett samtal försöka påverka den andra parten att anta det vi tänker. Annars skulle man ju inte behöva spilla någon tid på att träffa de här personerna i samtal. Så tänker jag. Oaktat hur trygg man än är så vill man ju någonting med det. Så det där har jag liksom aldrig riktigt begripet mig på. Men jag ser ju ändå, det är väl inte bara vi utan det är väl många som ändå vittnar kring den här dels normaliseringen av Sverigedemokraternas politik. Och som samtidigt också leder ju till en förflyttning av mer värdekonservativa ställningstaganden. Och det är ju i sig ett nyare fenomen i svensk politik, att det drar åt det värdekonservativa hållet. Nu pratar vi mycket kring Sverigedemokraterna som politiskt parti, men det finns ju ändå även andra miljöer som påverkar detta. Och då är ju risken ändå uppenbar att vi ser med mycket konkreta exempel att det sker förändringar i de små stegen. I de små stegens tyranni, det sluttande planet. Och där är ju vår oro. Därför har vi ju, sen jag började på RFSU 2012, alltid haft seminarier kring högerradikala nationalistiska krafter och SRHR-politiken. Tack, Märta. Jag tycker att den här frågan är väldigt viktig, och kring vem man legitimerar och vem man tänker sig att man ska ta hjälp av. Det är klart att man kan tänka sig att man skulle klara att frikoppla frågor fullständigt. I en sån värld så skulle man då kunna tänka sig att man förhandlade om cykelställ utanför stadshuset med en nynazistisk organisation, därför att det handlar ju bara om cykelställen. Jag tror inte att det är någon av oss som egentligen tycker att det är rimligt. Här har vi fått en förskjutning där man inte längre tycker att det är problematiskt med, man håller inte med i alla saker, det är jag fullständigt medveten om, men man tycker det är okej att sitta och föra en förhandling och börja fundera över samarbeten med ett parti som då ger uttryck för den här typen av, som kallar Pride-tåget för obscena, som, och där ju även Kristdemokraterna har haft en historia av minst sagt problematisk relation till hbtq-rörelsen och Pride-rörelsen. Men här finns ju annat som är mer, eftersom samtalet inte handlar om Kristdemokraterna och jag inte heller har något intresse av att brunsmeta, däremot ett intresse av att verkligen understryka hur otroligt oroväckande jag tycker det är att man bjuder in Sverigedemokraterna i värmen i den här typen av frågor. Men vi har ju väldigt, väldigt viktiga frågor att hantera nu i hur påverkas vården av Sverigedemokraternas inflytande. Därför att när man får till exempel en diskussion om att man å ena sidan driver vi ska ha samvetsfrihet, man ska kunna neka, som barnmorska ska kunna neka att utföra aborter, vilket vi har sett vad det får för påverkan i Italien till exempel, där det nu mer börjar bli otroligt svårt att faktiskt kunna genomföra abort. Trots den lagstiftning som finns så går det nästan inte, därför att man har fått en konservativ rörelse där så många säger nej och där trycket är så hårt på vårdinrättningarna som
faktiskt vill säga ja, att det idag är jättesvårt att få och kunna tillgodogöra sig den rättigheten. När vi har en sån situation, samtidigt som vi har ett parti som lägger motioner om att förbjuda att bära slöja i vården generellt som anställd i landstinget. Då har vi, här har vi liksom en skärningspunkt där de här partierna och de här rörelserna, de här nationalistiska och högerextrema rörelserna möts i sitt kvinnohat, sin klimatförnekelse, sin homofobi och sitt motstånd mot mångfald. Och det här är ju inte partier som vi ska legitimera. Det här är ju inte åsikter som ska normaliseras. Det här är inte partier som vilka som helst. Det här är inte ideologier och rörelser som är förenliga med det som vår svenska sjukvård ska erbjuda medborgarna, nämligen en lika vård. Så här behövs ju en oerhört tydlig markering att det här är inte ett sjukvårdsparti som vi faktiskt kan ha med att göra, därför att de har en helt vansinnig syn på sjukvården. Och det tycker jag är en väldigt viktig distinktion att göra. För vi har, som du sa, det är de små stegen. Det är en slippery slope. Här finns en oerhört stor risk för att vi halkar ner i ett moras av märkliga avvägningar där vissa saker är okej att göra undantag, andra saker är inte okej att göra undantag. Vissa rättigheter ska drivas, och framför allt så blir kvinnors slagträ i en diskussion som hamnar fullständigt tokigt, där den centrala frågan borde vara kvinnans rättigheter, inte vilken man hon ska förtryckas av. Tack. Jag har Ann och sen har jag Kristina. Jag misstänker att Anders kanske vill säga något igen. Men det, ja. Du kan fundera lite på det, men Ann, ja. Varsågod. Nej, men vi kan ju fundera på hur vi har det här i Sverige, men vi har ju också en omvärld. Och Sverige är ju påverkansbart. Vad gör vi för någonting? Hur agerar vi? Vi är ju ett kvinnodominerat förbund. Vi arbetar för jämställda löner, jämställda villkor, jämställda pensioner och naturligtvis ett jämställt liv. Och våra grupper jobbar i verksamhet som rör sexuell och reproduktiv hälsa i väldigt många delar. Vi är ju väldigt oroade, och vi är väldigt oroade av det sluttande planet som Ingrid pratar om. Alltså den här successiva förändringen av värdena, grundläggande värdena i samhället. Men också på EU-nivå. Vi ser ju en oroande utveckling inom vissa EU-länder. Och inte bara när det gäller den här frågan, utan överhuvudtaget demokratiska värden och yttrandefrihet. Så att jag menar, vi har ju en väldigt viktig uppgift att påverka i den mån vi kan. Och det kan vi ju faktiskt. Vi som facklig organisation deltar ju i EU-samarbete både på yrkesfrågor och på villkorsfrågor, och hela tiden behöver vara på tårna när det gäller det här sluttande planet, de här värdena som har varit funnits inom EU-länder tidigare och som nu är så att säga förflackade. För att det kommer till Sverige. Det står och knackar på i gränsen och vi hör ju liksom hur vi förändrar hela tiden hela vårt samhälle och vi har en oerhörd skyldighet att påverka både internationellt på EU-nivå och nationellt. Tack så mycket. Nu har vi drygt 10 minuter kvar. Och nu har Ann precis kommit in på det som jag tänkte var vår sista fråga lite grann. Så här, vad vi tänker att vi kan göra från våra olika positioner. Men jag kommer ändå... Kristina ville prata för länge sedan, så det är också något annat du vill säga, tänker jag. Och sen vill också Ingrid säga någonting. Sen tänker jag nog be om en kommentar från Anders på det som Märta säger. För det är tydligt att ni har väldigt olika uppfattningar om vad som är strategiskt för att försöka motverka en utveckling som jag ändå uppfattar att vi alla här oroas av, inskränkningar av kvinnors rättigheter och så vidare. Så att någon reflektion kring det som Märta sa från Anders, men först Kristina och sen Ingrid. Kristina. Ja, tack. Nej, men, och det jag ville säga, knyta an till det som Ann sa just kring hur viktigt det är att vi har koll på och engagerar oss i det som händer utanför vårt land. Och mina exempel från Balkan i början må verka extrema, men alltså det här händer ju såklart inte bara där, utan vi ser det i hela Europa, och vi ser det i USA med gag rule, och vi ser hur motståndet mot
kvinnors rättigheter och mot SRHR blir mer och mer välorganiserat, internationellt, välfinansierat. Och hur det tas in i de politiska församlingar där Sverige är med. Alltså vi liksom pratar EU-parlamentet där det är otroligt viktigt att vi från svensk sida hittar allierade och står upp och markerar. Alltså det, den här förskjutningen som vi alla liksom har pratat om är ju, den måste ju mötas med att, att vi liksom flyttar fram våra positioner. Vi måste vara ännu mer bättre organiserade och hitta finansiering både inom politiken naturligtvis, men också vad gäller aktivister som kämpar för mänskliga rättigheter. Likaså på FN-nivå där det är liksom mer och mer vanligt att olika skurkstater går ihop och liksom försöker förhindra skrivningar som allting som heter någonting med gender möter ju otroligt stort motstånd. Likaså olika kopplat till kvinnors sexuella och reproduktiva rättigheter. Så jag tänker att det är det är en viktig uppgift vi har framför oss. Och även om det än så länge verkar liksom att, som att vi är ganska väl rustade i Sverige, så är det ju liksom det här vi måste vara på tårna och flytta fram positionerna, tänker jag. Tack. Ingrid? Ja, jag tänker på det vi pratar om är ju inte onödigt alarmistiskt, utan det är ju också väldigt konkret och tydligt, därför att vad det handlar om, de sexuella och reproduktiva rättigheterna och hälsan, handlar ju om möjligheten att kunna välja sina liv. Har man nu begåvats med en livmoder så måste ju den personen kunna bestämma om det ska bli graviditet och barn i det. Och ingen annan än kvinnan kan bestämma om det är möjligt att föda barn. För det är den personen som också kommer ta ansvar för det här barnet. Och då behöver rätten ligga på den personen fullt ut. Ingen annan kan bestämma över det, vare sig brödrar, fäder eller andra. Abortfrågan är väldigt tydlig i det här sammanhanget. Den blev ju ni också varse inom KD. Att det finns ett starkt stöd, ett väldigt stort starkt stöd för den aborträttslagstiftning vi har i Sverige idag. Och när någon börjar tala på den och beskriver saker och ting på mer eller mindre tydliga sätt, då tappar man som parti. Och det blev ni varse. Att nu Sverigedemokraterna också har sällat sig till vad resten av parlamenten står för i Sverige. Nämligen att den abortlag vi har idag, den ska gälla fortsättningsvis. Om de kommer att fortsätta med det är jag lite mer tveksam till. Eftersom de har en helt annan ideologisk grund till att vilja begränsa kvinnors rätt till abort. Men titta nu då på Norge. Har vi flera exempel i valen 2014 och nu 2018. När Kristi Folkeparti, ert systerparti, alltid lyfter upp en förhandlingsfråga. Vi är med, bildar regering, om vi får med den här eller den här frågan kring aborträtten. 2014 var det att begränsa på så sätt att distriktsläkarna skulle få rätten att vårdvägra. Det har de inte idag. Förlorar de det helt och hållet? Det var en skarpare lagstiftning att det får de icke göra. I år eller 2018 då handlar det om en pseudofråga. Nämligen att man ska kunna, det som kallas fosterreduktion, att man ska kunna abortera ett, om man har en flerbörd i magen, abortera eller ta bort ett foster som sker av medicinska skäl. Och då fick man igenom det. Alltså abortfrågan blir alltid en förhandlingsfråga. Och det behöver vi ju vara varse. Och det kan den inte vara, därför att det handlar om vår rätt att kunna bestämma över våra liv. Och ta ansvar för eventuella barn. Och vårdvägran, nu när du ska få svara om en stund. Därför vi vet att KD säger att nej, vi ska inte ha någon skiftning i lagstiftningen att kunna åberopa samvete och välja vilka arbetsuppgifter vi vill ha eller inte. Men ni tänker ju att det där är någonting man kan hantera lokalt. Och då säger vi nej, inga personalpolicies som ger möjligheten till att vägra vissa arbetsuppgifter då inom vård, till exempel abortvården. Det där kan ju bli hur stort som helst. Därför att det är ju i princip samma vägledning som en lagstiftning.
Inte tänker väl ni i Skåne driva den frågan? Nu är det Anders som verkligen måste svara. Ja, jag håller nästan på att spricka av alla frågor, men och tiden är knapp. Jag ska försöka. Skämt åsido. Samvetsfrihet. 41 av 47 länder i Europa har samvetsfrihet. Det är en ganska komplex fråga, och på de här 6 minuterna vi har kvar kanske vi inte hinner ta den frågan. Men det var intressant att Barack Obama, han sa så här: alla människor har rätt till samvetsfrihet i alla världens länder. Så att det finns ju även större ledare än jag som kan diskutera det. Vad det gäller abortdiskussionen så tänker jag så här, att det finns ju ett politiskt parti som har drivit den här frågan, Kristna Värdepartiet. De fick 3200 röster i senaste valet. Kristdemokraterna fick 410 000 röster nästan. Så det är en ganska liten politisk fråga, och vill man inskränka aborträtten så ska man inte rösta på Kristdemokraterna. Jag känner mig ganska trygg i våra värderingar. Vi har haft samma så att säga, principbeslut i snart nu 30 år, och fortfarande så är det den frågan som jag alltid får när jag ska gå ut och träffa medborgare. Hur ser ni på aborträtten? Jag står bakom svensk abortlagstiftning. Kristdemokraterna står bakom svensk abortlagstiftning. Och vi har gjort så i 30 år, och ändå får jag frågan. Så det är klart att någonstans vill våra så att säga, politiska motståndare eller i diskussionerna få att låta det som någonting annat. Får jag bara fråga då, just det konkreta, som för att det har vi hört nu ganska tydligt att ni står bakom liksom med fri abort upp till den veckogräns som är 18 och så, men det här konkreta med så kallad samvetsfrihet som RFSU kallar för vårdvägran i lokala avtal, så att säga, det är ändå någonting som ni driver, för det skriver ni ju motioner om, så att säga, så att det gör ni ju så. Att man ska, och det är kopplat till subsidiaritetsprincipen som är ganska svår att förklara, att man ska ha det på en, man ska på avdelningen kunna diskutera det och lösa det. Exakt, och ser du risken då som har lyfts här från lite olika håll, att vi kan hamna i en situation där det kan vara så, på en viss plats i landet så kanske det blir svårt att få praktisk tillgång till abort, även om liksom ni stödjer lagstiftningen att man ska och så vidare. Märta nämnde Italien. Men det här skulle man ju kunna tänka att skulle det kunna hända till exempel någonstans i Öresundsregionen då, att det just där så är det väldigt många som vill vårdvägra, och då blir det väldigt svårt för kanske kvinnor som saknar ekonomiska resurser, unga kvinnor och så vidare, att få praktisk tillgång till aborten. Hur tänker ni kring det? Alltså min företrädare som regionråd är ju barnmorska, och hon har ju drivit frågan att man ska ha det på lägsta nivå. Så att jag tror att man kan lösa det. Jag tror också att man inte kommer till de problem som målas upp här. Okej. Nu kommer alla få en sista kommentar, för att vi har några minuter på oss. Märta är väldigt angelägen, så du får börja. Men det här blir också din sista replik. Ja. Så att om du har någonting mer du vill säga om vad vi ska göra, så gör det också nu på en gång. Det var det jag tänkte också. Men alltså, samvetsfrihetsfrågan är ändå väldigt viktig, därför att här finns olika rättigheter. Vi har rätten till vård och rätten till att utöva sin religion är överordnade rättigheter. Ja, rätten att arbeta i ett visst yrke däremot är inte överordnad. Där måste rätten till vård gå före. Och det måste alltid finnas tillgänglig vård där vård erbjuds. Men det jag ville komma till var ju det du sa. Vad gör vi då? Vad är det vi behöver göra nu? Och jag ser att det är tre områden som verkligen vi behöver hålla i, och där vi behöver gemensamt väldigt, väldigt tydligt markera mot de partier som är beredda att börja rucka på detta. Det ena är upplysningen. Vi måste ha en sexualundervisning som fungerar i skolan. Jag har precis 2 döttrar som har börjat menstruera. När de fortfarande, min ena dotter var väldigt ung när hon fick mens, hon var 10. När hon inte vågar prata med sin lärare om menstruation i skolan och om sitt behov av att gå och byta binda, utan blöder igenom på stolen i Sverige 2019. Därför att läraren tycker att hon är för ung, därför att de inte har börjat prata, för att de vill vänta och ta det på högstadiet. Alltså då är vi så jäkla fel på det. Förlåt, vi att jag är Andersson språk, men jag blir alltså fruktansvärt upprörd av att inte mer har hänt på 30 år. Hur kan det ens vara möjligt? Och att i det läget ha partier som säger att sexualundervisningen inte är viktig, eller som tycker att vi ska prata svenska värderingar med nya svenskar, men vi har inget behov av att prata svenska värderingar med våra flickor och pojkar i skolan om sexuella rättigheter, då är vi väldigt snett på det. Sexualundervisningen måste öka upp, och vi behöver folkbildningskampanjer även mot vuxna, och då pratar jag inte bara om nyanlända utan mot svenska. Män måste förstå vad samtyckeslagen innebär, och vi måste ha en sexualundervisning värd namnet. Genuspedagogik i skolorna och förskolorna, den måste försvaras.
Vi måste få svara att det är viktigt. För att så länge vi har vuxna män som kan stå och prata som Peter Lundgren gjorde, så behöver vi genuspedagogik i skolorna, och det måste försvaras. Och det sista är att vi behöver back to basics. Vi behöver göra samma saker som RFSU gjorde på 30-talet, behöver vi göra i våra förorter. Vi behöver ut och vara hos de kvinnorna och både se till att de får preventivmedel, se till att den undervisningen och upplysningen kommer ut till de utsatta grupperna och hitta tillbaka till den metodik vi hade förr. För vi håller på att tappa en generation flickor och kvinnor som inte får sina sexuella rättigheter tillgodosedda. De tre sakerna tror jag måste värna. Tack. Ann. Vad kan vi göra som facklig organisation? Jo, vi kan föra dialogen inom oss. Vi kan också påverka och ha stora konkreta ögon på hela området med sexuell och reproduktiv hälsa, på jämställdhetsfrågor. Att jobba intensivt med att vara där, att öka aktiviteten. Tack så mycket. Ingrid? Ja, vi tänker ju envist fortsätta åtminstone i några hundra år till, därför vi bedömer att de här frågorna alltid kommer att finnas och mer eller mindre ifrågasatta. Vi kommer att jobba för att också, vi är ju både en expertorganisation men också en medlemsorganisation. Vi vill finnas lokalt för att också kunna se faktiskt vad som händer och vi kan inte själva stå som RFSU och bevaka sexuella och reproduktiva rättigheter, utan vi behöver samverka med andra. Och det finns många andra inom kvinnorörelsen, men även inom mansrörelsen. Jag tänker, vi måste ju också se till män. Vill de bli någon gammal patriark? Ja, en del kanske, men flertalet vill inte det. Det är moderna män. De vill ta ansvar för sina barn, sin familj förstås, men inte på det sätt som tidigare. Så fortsätt med våra frågor. Inkludera männen. Och samverka med andra civilsamhällesorganisationer. Tack, Anders. Ja, jag kommer fortsätta slåss för de här frågorna. Min dotter fyller 7 veckor idag och jag kommer fortsätta att slåss för hennes rättigheter så att hon kan växa upp och ha samma rättigheter som vi har slåss och vi har stadfast nu. Så jag kommer fortsätta kämpa för min dotter. Mm. Tack, Kristina. Ja, men jag tänker behålla fokus på rättighetsfokuset, alltså det är mänskliga rättigheter vi pratar om. Använda de lagar och konventioner som finns liksom för att stärka de här rättigheterna. Ta fram forskningsbaserade fakta att använda i debatter och att finansiera de som står upp för våra rättigheter runt om i världen. Alltså det behövs finansiering för människorättsförsvarare, kvinnorättsförsvarare så att vi kan möta det motstånd som vi ser. Tack så hemskt mycket. Nu har vi dragit över tiden med ett par minuter. Det blev intensivt samtal om Öresundsregionen med utblickar. Tack så jättemycket till panelen.